Inte Joakim Olsson, finns det några alternativ? Det är ett jätteläge! Och där sitter den också! Här kommer ledningsmålet för Storvreta genom Niklas Paulsson. Klara för SM-final, vad säger man? Ja, det är det man tävlar för. Ja, för fan, det är så jävla skönt alltså. Hur var känslan där när du satt 1-0? Nej, det var så långt kvar då. Det var skönt att göra ett mål, men det var jävligt långt kvar. Så det är bara att fortsätta kriga. Vad säger du om matchen? Ja, det är roliga matcher. Det är mycket krig, mycket kontringar och så här. Det är svårt att säga någonting om matchen just nu, men jag är jävligt nöjd i alla fall. Ja, det ser ut som du trivs där ute. Ja, det är underbart. Krig, lite fula grejer så här. Det är så det ska vara, tycker jag. Och vad säger de publiken här bakom dig? Det är underbara. Det är helt underbart. Hinner du njuta nu någonting innan SM-finalen? Ja, idag. Sen kör vi på det igen. Ny match på lördag. Vilka förväntningar har du inför SM-finalen idag? Ja, det är ju Tele2 Arena. Det sägs att det slår publikrekord, så det kommer bli sjukt häftigt. Och mera Paulsson-mål? Absolut. Då får jag tacka så mycket. Tack.